Finansminister Magdalena Andersson och Moderaternas Elisabeth Svantesson har föga förvånande helt olika syn på hur välfärden ska finansieras under de kommande åren. Så här lät det när de rök ihop i SVTs Agenda. För det största problemet just nu, det är att vi har en regering och en finansminister som faktiskt inte sparar tillräckligt mycket. Det är ingen finansminister. Vi får gå tillbaka till 70-talet. Okej, ska vi höra Magdalena Andersson? En finansminister som har sparat så lite i högkonjunktur. Mm. Har ni gjort det? Nej, det där är ju inte sant. Det intressanta här är kanske inte exakt när någon sparade på motsvarande nivå. Och det finns många om och men om man ska göra en sån jämförelse. Men det man kan konstatera är att Elisabeth Svantesson är långt ifrån ensam om att anse att regeringen har lagt fram en riktig valfläskbudget med allt för vidlyftiga utgifter under 2018. För Sverige befinner sig mycket riktigt i en högkonjunktur och Riksbankens reporänta är historiskt låg, vilket gör att det finns en risk för överhettning. Och i ett sådant läge anser många att regeringen borde släppa på gasen och istället börja spara mer inför den nedgång som förr eller senare väntar runt hörnet. Men det har man inte gjort. Och en lång rad ekonomer och oberoende expertorgan, bland annat Konjunkturinstitutet, har därför kritiserat regeringen. Vilket i andemening ger stöd åt Elisabeth Svantesson. Men låt oss lämna det så och istället ta en titt på en annan ordväxling. Alla utvärderingar visar ju att våra jobbskatteavdrag som staten står för ledde till ökad sysselsättning och ökade skatteintäkter. Det visar alla utvärderingar. Nej, det där är faktiskt inte sant. Lars Calmfors har sagt att sjätte jobbskatteavdraget kommer att dränera statskassan. Tack så mycket, hörni. Här gör Elisabeth Svantesson en rad påståenden i snabb följd. Men låt oss börja med att titta på det första, det vill säga att jobbskatteavdraget ökade sysselsättningen. Teoretiskt så finns det starkt stöd för detta. Och huvudprincipen är enkel. Om det blir mer lönsamt att arbeta så kommer folk sannolikt vilja göra det mer. Och om skillnaden mellan bidrag och arbetsinkomster ökar så ökar också drivkrafterna att skaffa ett jobb. Forskning från framförallt USA tyder också på att jobbskatteavdrag haft en positiv effekt på sysselsättningen där. Av forskningstekniska skäl är det dock svårare att genomföra en sån undersökning i Sverige. Men vi har gjort simuleringar som tyder på att effekten finns även här. Alla är dock inte övertygade. Expertmyndigheten IFAU slog i en rapport 2012 fast att det varken kan bekräfta eller dementera att jobbskatteavdragen verkligen lett till ökad sysselsättning i Sverige. Och man poängterade också att forskning på amerikanska förhållanden inte rakt av kan översättas till Sverige. Så att säga att alla utvärderingar pekar i en riktning, det blir helt enkelt inte korrekt. Ska man tro Elisabeth Svantesson så är det också möjligt att sänka skatten och samtidigt öka skatteintäkterna. Det där låter kanske som hokus pokus, men det finns en teoretisk bakgrund som enklast illustreras genom den så kallade Lafferkurvan. Så låt oss ta en titt på den. Idén är att om skattesatsen på arbete är 0% så får ju staten in 0 skatteintäkter. Men detsamma gäller om skattesatsen är 100% eftersom arbete i så fall bokstavligt talat vore lönlöst och ingen därmed skulle ägna sig åt det. Toppen på Lafferkurvan illustrerar den optimala skattesatsen. Men skulle man höja skatten ännu mer så skulle den avskräckande effekten på sysselsättningen ta överhanden och de totala skatteintäkterna skulle då börja falla. Det finns ekonomer som hävdar att Sverige ligger bortom den optimala skattesatsen på Lafferkurvan och att vi därmed skulle kunna sänka skatten och på sikt ändå öka skatteintäkterna. Men detta är minst sagt omstritt och Lafferkurvan är ingen exakt vetenskap. Tittar man på utvecklingen av skatteintäkterna i löpande priser under Alliansens år vid makten så kan de i en första anblick se ut att ge stöd till Elisabeth Svantessons beskrivning. Men justerar man för inflationen så blir bilden en annan. Och professor Lars Calmfors som Magdalena Andersson hänvisar till och som nog ingen skulle beskriva som en vänsterekonom har sagt att han har svårt att se att någon regering under den kommande mandatperioden kan låta bli att höja skatterna. Om man nu vill möta finansieringsproblemen i välfärden.